Nu är den här. Plattan du någon gång visste skulle komma någon jävla gång. Kalla den Änglamarken eller Hibla jorden om du vill. Håkan Hellström tillsammans med Sven Bertil Taube och Sveriges Radios symfoniker. Underbara Taube-tolkningar. Här går en dans på Sunna Sjö, den dansar under dal. Till exempel den här. Jamil Havana, hon har inga pengar kvar. 17 år. Och den här är fantastiska tolkningen. Som hon blågråd i Sverige rullar i ödsligt majestät mot havets rand. Missa nu inte denna underbara skiva med Håkan Hellström och Sven Bertil Taube i våra hjärtan. En oförglömlig afton inspelad live i Bärvaldhallen. I Roslagens famn. Håkan Hellström och Sven Bertil Taube ackompanjerade av Sveriges Radios symfoniker under ledning av den finske maestrodirigenten Esa-Pekka Salonen. Njut till exempel den här klassiken. Åskan har gått och om kvällen blir det mörkt. Eller varför inte den här? Här är dörren, tryck på knappen. Här var Fritjof Andersson. Tänk från denna lian sedan. Och den här partyklassiken som man brukar sjunga på kräftskivor och annat. Armen skydda lilla vän, håller du ut av mig igen? Får jag tala med din mamma och din mamma? Håkan Hellström och Sven Bertil Taube sjunger Evert Taube, om ni inte hade förstått det vid det här laget alltså. Snart kommer den här skivan och drabbar dig, vare sig du vill eller inte. Nu slutar brevet från din del.